Hej och välkomna till Filmsnack, eller som det är i det här fallet, Seriesnack. För vi har kollat på en serie den här gången. Den här serien skiftar ju titel lite grann, va? Det brukar vara biosnack, va? Men nu kan vi inte gå på bio. Så nu kollar vi på filmer. Men nu blir det ingen film. Så nu kollar vi på en serie istället. Men vi kommer att sitta här och prata i alla fall om det vi har tittat på. Den biten är i alla fall konsekvent. Vi har den här gången kollat på Kenny Starfighter-serien. För den blev önskad den här gången. Vi gjorde ett filmsnack på Kenny Starfighter-filmen. Och jag hade ju aldrig sett serien. Och det var det ju väldigt många som klagade på. Bland annat vår kanalmanager på United Screens. Han blev förfärad över detta. Så han har ju krävt detta. Varje dag har han spammat. Så nu får vi ju leverera här liksom. Ja, precis. Det var så. Jag hade sett det när jag var liten. Men jag var livrädd för det. Jag kunde typ inte titta på det. Nej, alltså jag kan förstå det nu när jag har sett den. För den är inte alls, alltså det finns många bitar som inte alls är särskilt barnvänliga. Verkligen. Typ redan i del 1 liksom så här, att de tar fram liksom en avklädd koskalle och sånt. Helt blodig och... Ja, precis. Det är väl två scener specifikt som jag minns som extra läskiga typ. Där är typ en scen när en av lärarna, typ så här, han typ går runt och knackar dörr hos random kvinnor i kvarteret där typ. Och så har han typ, han har byggt någon sorts grej, han fäst på armen med en spruta. Alltså jag var så jävla rädd för det. Typ så här, jag var rädd för att någon skulle plinga på hos oss och typ så här, ha en sån spruta och trycka in den i mig typ. Börja hjärnkontrollera dig. Precis, nej, det var fett läskigt. När jag var liten så var jag typ extra rädd för sprutor och såna grejer också. För jag hade sett någon sån här dokumentär om typ heroinmissbrukare. Som jag nog inte borde ha sett alltså. Så jag var liksom rädd för att någon skulle komma och trycka in heroin i mig. Typ så här. Så det var inte så nice. Och sen så var det de här grejerna med typ, vad heter det? Zombierna i underjorden, eller? Ja, precis. Det var det lite, precis. När de typ så här kommer ut från de här hålen typ. Det var något, jag såg något! Jag vet, sa du? Där rörde sig! Alltså jag var livrädd för det alltså. Ja, sådana bitar känns inte alls som ett barnprogram. Men det är också det som gör den rolig och minnesvärd. Att det är liksom, det är upplagt som att det är liksom ett barnvänligt äventyr. Och sen så bara kommer sådana sjuka bitar från ingenstans liksom. Jo, precis. Det är väl det som är mest nice med den typ. Att den inte håller tillbaka om man säger så. Det var ändå ett par bitar där jag bara hajade till och bara, men fan, jag har fan sett detta. Just den här biten typ. Specifikt var det den här när han blonda killen, han drömmer någonting när han är på väg att ska ta någon spruta. Oh my hero, you're wonderful. I know. Ner med byxorna. Va? Redan? Ska vi inte kramas lite först? Nej, ner med byxorna sa jag! Tyst! Det minns jag jättetydligt. Så det kan vara att jag såg det när jag var liten. Och blev så rädd så jag kollade aldrig vidare på serien efter det liksom. Det är mycket möjligt alltså. Ja. Det känns inte helt otroligt. Jag såg ändå hela serien när jag var liten. Men det var lite så här typ att man, det var mycket blunda. Alltså det var så här, oh shit, nej, nu blev det lite räligt här typ. Det var inte som att man längtade till nästa avsnitt. Utan det var snarare, ska jag våga se nästa typ. Så det var ju lite speciellt. Om man ska dra storyn något sånär. Det handlar om en superhjälte som är dum i huvudet, som heter Kenny Starfighter. Och han kommer till jorden för att rädda den ifrån, vad heter han, Dr. Dio. Som vill förvandla alla planeter i universum till Dio-kulor. För att någon sa att han luktar illa en gång. Och det är typ det. Det är lite sån backstory som typ så här Flint-Kalle i Bröderna Fluff har. Precis. Typ att de retar han för att han hade lite hår en gång och sen ska han typ förstöra allting. Och sen så får han då hjälp av fyra mellanstadiebarn typ. Som hänger med. Ja, de är nog bara mycket där för att de som tittar ska ha någon att känna igen sig i. Att det är liksom, ja, men lite så. De är lite som oss. Vi går också i skolan. De är ju mycket på skolan och det blir mycket en... Det finns många roliga skämt de drar i den skolmiljön. Liksom. De målar upp lärarna som riktiga monster. Liksom. Vill man tillbaka som senare? Det ska vara tyst när man äter! Och sen så visar det sig att många av dem var faktiskt hjärnkontrollerade av en ond skurk som vill ta över världen. De har ju en sån scen alltså i sista avsnittet. Spoilers nu va? Oj, oj, oj. Där alla lärarna bara, oh shit, det måste vara en sån sjuk jävla fest igår. Men så ingenting. Alltså den var så jävla, jag vet, bara stiltig hela den scenen. Jo, alltså det är mycket som är ganska stiltigt. Jo, ja. Men det gör typ inget. Alltså...
Jag tycker typ inte att det är skadade. Det är väldigt mycket styltigt skådespel. Men eftersom att det är klippt som att det inte är, eller som att det är jättebra skådespelat, typ, det är väldigt högt tempo hela tiden, så blir det typ bara kul. Ja, alltså det funkar ändå på något sätt. Jag kunde känna att barnen ibland var så alltså det var verkligen ingen inlevelse i vissa scener. Alltså. Jag tänker på ett specifikt exempel. Jag tror det är typ avsnitt 1 eller 2, jag minns inte riktigt. När de träffar han överste Heinz, som då visar sig vara Dr. Dio i slutet. Då han flyger iväg med en Volvo. Och ungarna bara, wow! Typ när han flyger. Alltså typ såhär, ingen inlevelse överhuvudtaget. Den är väldigt charmig. Väldigt mycket så här lågbudget charm över det. Jag tycker att även det, att det är lite kast skådespel ibland och att det blir ganska, att de, vad säger man? Ham it up. Att de skinkar upp det, som man säger. De skinkar upp. Ja, men det är mycket överspel. Alltså från även de vuxna skådespelarna. Typ speciellt han, typ så här tyska läraren. Jävlar vad han spelar över alltså. Ja, ja! Raus! Han och Thomas Di Leva som är med av någon anledning. Ja, just det. Det är fan sjukt att han är med i filmen. Eller i serien. Spelar sig själv också. Nej, men, Ja, men typ alltså. Jag tror överlag de karaktärerna som jag gillade mest var de här riktigt fucked up karaktärerna. Typ så här lärarna. Typ, men han första, han är nog läraren, vad han är. Han som har typ så här sitter en jävla mössa av råttor. Typ. Ja. Ja. De karaktärerna är ändå jävligt nice. Jag köpte ändå typ att det där skulle kunna varit en NO-lärare som bara alltså fått en liten knäpp typ. En väldigt stor knäpp måste jag ändå säga. Alltså. Ja, men alltså vi har haft, ändå haft vissa lärare som varit i närheten av det alltså. Inte i närheten, men alltså en svacka i livet till va. Sen så den karaktären är nog en av de bästa. Och jag tycker också att serien är ju verkligen, det är mycket bättre än filmen. Och jag gillar ändå filmen. Det är mycket högre tempo, det är mycket mer skämt på skämt på skämt. Och allting funkar liksom. Alltså i filmen tycker jag ju att Kenny Starfighter bara är större hela tiden. Typ, han är nästan aldrig rolig skulle jag säga. Det är lite så här också, men här har de hållit det på en lagom nivå. Det typ blir aldrig för mycket. Jag har inte den som kunnat störa mig på typ så här, när en karaktär bara ska vara korkad och sen så är det det typ. Alltså det känns ändå som att de har gjort lite mer med honom här än att han bara går runt och så här wooly wooly och typ alltså. Han känns som att han uträttar mer här. Han har ändå lite färdigheter trots att han är dum i huvudet liksom. Han är ju fortfarande något sån här genuin actionhjälte. Han är liksom med i stridsscenen och han duellerar med skurken och sånt där. Och han är inte bara dum i huvudet. Sen är han dum i huvudet också. För det är lite det som är grejen, att han ska liksom vara en parodi på såna här totalt endimensionella actionhjältar. Men det funkar mycket bättre här, tycker jag. Definitivt. Han är fortfarande större, herregud. Jag tycker fortfarande att det finns scener där man bara säger, alltså, kan han bara hålla käften typ. Men det är mycket bättre. Jag tror inte jag störde mig på honom här någonsin. Han tyckte att det funkade, det passade in i den här cheesy charmen liksom. Och alltså i filmen var det ju, jag skulle säga nästan 100% bikaraktärerna som stod för det roliga och inte så mycket huvudkaraktärerna. Här skulle jag ändå säga att huvudkaraktärerna står för mycket av det roliga också, så att det är liksom inte riktigt så hårt uppdelat som det var i filmen, kände jag. Nej, alltså humorn är ju mycket, den är mycket tamare i filmen. De visar aldrig upp en flodd koskalle i filmen, typ sådana grejer. Nej, det gör ju inte det. Inför en klass med 12-åringar liksom. Allting är mycket roare liksom. Och det var nog det som då själva filmen som kom sen saknade liksom. Mm. Både det och att filmen var liksom en film med mycket budget som låtsades vara en lågbudgetfilm. I vissa bitar i alla fall. Men här var det verkligen att man märkte av att det var lågbudget. Och att de använde det till sin fördel ganska ofta. Allting det här med att rymdskeppen är typ bussar och glassbilar och skit. Det är ju för att de inte hade någon budget till att göra några riktiga. Så gjorde de alltså en grej av det istället. Och det funkar väldigt bra. Det är ju en rymdfarkost. Det ser ut som en helt vanlig buss ju. Men sen i långfilmen så har de mycket mer pengar. Och då blir det bara att rymdskeppen ser ut som glassbilar och sånt ändå. Det blir charmigare när man gör det på det här sättet liksom. Det vinner de mycket på. Alltså det är en serie som väldigt många har nostalgiska band till. Det var en grej man växte upp med. Och det har inte jag haft överhuvudtaget. Jag tycker ändå att den är väldigt rolig. Så att det är verkligen inte bara en sån här som är bra för att man såg den när man var liten. Utan den står verkligen på egna ben. Det jag kände som ändå såg den när jag var liten är, jag förstår varför jag var rädd för den nu. Alltså det är typ så här,
det är inte som att bara fan var tramsig jag var som var rädd för detta, utan bara ja, alltså, jag var, det var 100% rätt att vara rädd för detta typ. Men jag tycker ändå den svagaste delen med hela serien är ändå Kenny Starfighter fortfarande. Jag tycker den typen av grejer är så jävla tråkiga att typ där en karaktär bara är korkad liksom. Det är väldigt så här syne på bilsemester, alltså de är bara dumma i huvudet ju. Och sen är det inte mycket mer med det liksom. Jag tycker ändå det är mycket bättre här. Det ska ändå vara en parodi på alltså såna actionhjältar som bara är bra på allt utan att det är motiverat liksom. Alltså det finns ändå mer en poäng här. Plus att han då i alla fall i serien är lite mer av en aktiv karaktär. Han genomför, alltså han utför saker. Han är inte bara dum och dras med. Så det, jag kan fatta vad du menar. Men ja, jag tycker inte att det skadar serien ändå. Nej, men sen är det också typ en av de verkligen få svagheterna serien har. Och det är inte ens en så stor svaghet. Så det säger en del liksom om hur mycket bättre serien är än filmen liksom. För jag fattar inte riktigt vad de tänkte med filmen. Den kom ju långt, långt efter också. Det var ju typ mer än 10 år efter. Men det var väl runt när de här Batman Begins och de här tiden kommer från en misstänke. Ja, men jag tänker att de som var fans av själva serien, de kan ju verkligen inte ha gillat filmen när den kom ut. Jag tänker att de som var i rätt ålder när serien kom ut, de måste ju bara tyckt att filmen var lame. Så vem är egentligen målgruppen? I filmen har de gjort allting så mycket mer tamt. Så att var det att de skulle introducera det till en ny generation? Eller vad tänkte de där liksom? Det kan ha varit det, jag vet inte. Men jag tror nästan lite grann att filmen gjorde sig ett skämt i sig. Typ. Kanske. Liksom Batman Begins, den och många andra superhjältar kom samtidigt. Och de skulle liksom göra en mängd med reboots av superhjältefilmer. Och sen kommer då Kenny Starfighter-rebooten. Så det i sig är liksom en parodi på att det kommer så många reboots av kända superhjältefilmer. Ja, men det är mycket möjligt faktiskt. Det låter ändå som en trolig teori. Och sen är det nog bara att de tyckte det var kul att göra det igen. För det har man till och med sett senare att han... Johan Reborg. Eller? Ja, precis. Johan Reborg. Han har lagt ut igen nu 10 år senare efter den första filmen. Då bara att, fan, jag hittar den här gamla dräkten. Ska jag inte göra en film till? Så att de tyckte bara det är väldigt kul att få en ny chans att göra någonting med. Ja, men jag kan tänka att det är den typen av film eller serie som är väldigt rolig att göra. Ja, men det känns verkligen genom hela som att alla som är med har väldigt kul när de filmar. Som ett passionsprojekt, typ. Ja, men det känns verkligen så. Så det är alltid kul att se sånt. Det hjälps också mycket av att det inte blev någon uppföljare. Det kom ingen säsong 2, utan det var bara de här 6 avsnitten. Och de kramade ut så mycket de kunde på den lilla tiden liksom. Fast även här har de försökt göra en sån, ska det bli en uppföljare? Typ efter eftertexterna i sista avsnittet så kommer en sån, kommer Kenny Starfighter tillbaka och bara, har ni tid och jag hittar på någonting typ. De försökte ju, men det blev inget. Jag vet inte om jag har så jättemycket mer ändå faktiskt. Nej, inte heller. Men vi frågade våra tittare, va? På Discord. Vi har en Discord-server som ni kan spana in via en länk i beskrivningen, va? Om vad de tyckte om filmen. Om serien med det. Svenska kyrkan skriver att de har tyvärr bara sett filmen. Okej. Okay. Ja, det är bra att Svenska kyrkan kommer med en officiell ståndpunkt här. Ja, precis. Jag vet att det är något som har delat kristendomen, va? Är det en bra film eller är filmen bättre än serien eller är den inte? Jag höll på att splittra hela kyrkan igen. Serien är en underbar kultserie som verkligen passade in när den kom. Man skrattade, man såg spänningen och man blev lite rädd. Alltså jag blev rädd på riktigt. Men för att ha gjorts just då och svensk så var den riktigt bra. Mm, men jag skulle ändå säga att den är bra. Alltså jag håller med om det. Men den är väldigt bra med tanke på att den verkar ha väldigt låg budget. Och den får ut väldigt mycket av de pengarna de hade liksom. Fanns en grabb med gul hoodie i serien. Jag tyckte den var svinball. Tjatade på mina föräldrar om den i en evighet. Till slut fick jag en likadan julklapp. Hoodien och serien minns jag som lit. Det är burken, va? Han är ju den största kingen i serien. Alltså. Dock, jag vet inte om du lade märke till det. Han har ju den här gula hoodien som Adrian syftar på. Det är ju en sån, alltså ska ju vara sån champion. Alltså det här märket typ. Men de har typ fått, det är ju SVT. Så de har fått ändra det så det står typ complete eller något sånt istället. Så de har skött det snyggt alltså. De har fixat det. Är det frågan, Adrian? Hade du en complete hoodie? Eller en champion hoodie? Jag tror nog inte att han hade en complete hoodie alltså. Det fanns nog bara en alltså. Tycker själv att serien är något av det roligaste inom sci-fi-komedi-genren som SVT har producerat. Det är inte så mycket de har producerat inom den genren känns det som. Men... Ja, det är väl det. Vintergatan. Har det varit en ljudkalender? Ja, det har det ju. Typ den här... Ja, vi recenserade den. Det var den sista vi recenserade.
Ja. Jakten på tidskristallen, ja. Precis. Ja, den är ju bättre än... Ja, den är bättre än båda. Ja, men då är det nog faktiskt. Då stämmer det som världsmannen skriver här faktiskt. Jag har aldrig sett varken tv-serien eller filmen. Anses som en sämre människa för det, eller? Ja. Ja. 100%. Nej, men vi tänkte göra så här att vi tar upp vad även ni tittar tyckte om filmerna i varje avsnitt. Och vi kommer lägga upp det på vår Discord när det blir dags för oss att filma, helt enkelt. Så att den kan ni spana in. Ja, det var nog ändå allt vi hade att säga om detta. Men frågan är nu, vad får du för betyg? Ja, det är fan svårt. Jag minns att jag gav filmen en svag 7, så jag kommer ge serien en stark 8. Nej, men det är rimligt. Med tanke på vad det är. Det är ju lågbudget, men det blir aldrig en brist att det är lågbudget liksom. Det känns verkligen som att den förtjänar sin kultstatus. Så att, ja, men jag får en 8 med också. Det var allt för idag. Vill ni vara med och rösta fram filmerna som vi ser i de här videorna, så kan ni spana in vår Patreon-sida där vi kör en sån här omröstning varje månad. Och nästa har nog kommit upp. Jag tror fan den till och med kanske är avslutad redan. Men det kommer nya varje månad helt enkelt. Så spana in där. Det var det. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då. Hej då.